Det här är historien om en man som ställdes inför en skoningslös rättsprocess. En process som helt omkullkastade vad som är rätt och vad som är fel. En process som aldrig får upprepas igen. Men framförallt en process där en oskyldig man blev inlåst i 13 år. För ett brott han aldrig har begått. Och vi börjar från början. 1999. Kailina arbetade under den här tiden som kassaskåpsförsäljare. Han var därför på ständig jakt efter tillfällen för att få till en stor och lönsam försäljning. Men en dag, när Kai minst anade det, så ringde telefonen. I telefonen så var det en gammal bekant till Kai vid namn Håkan. Kai kände igen rösten direkt. En röst fylld av mystik och hemligheter. Håkan berättade om ett säljtips som skulle kunna vara väldigt fördelaktigt för Kai. Håkan gav exklusiv information om ett par bröder i Karlamark. Enligt Håkan så skulle de här bröderna säkerligen vilja köpa ett kassaskåp av Kai. Kai kände direkt sin puls stiga och tänkte att nu är något stort på gång. Med ett bultande hjärta av spänning bestämde sig Kai för att följa upp på det här säljtipset. Han tog därför fram sin svarta kostym och sin gråa slips. Och nu var målet att bege sig hem till de här bröderna. Kai hade ju aldrig tidigare träffat de här bröderna. Och visste inte riktigt vad han hade att förvänta sig. Men en känsla av en stor förväntan låg i luften. Så sagt och gjort, Kai begav sig till Karlamark. Han åkte hem till bröderna, presenterade sig med stor självsäkerhet. Och bröderna var väldigt öppna och välkomnade honom ordentligt. Men Kai visste nu att han hade en svår uppgift framför sig. Att sälja ett kassaskåp är inget man gör bara sådär. Här behövde han ha en plan och en strategi. Och strategin han skulle använda sig av var att han skulle få bröderna att känna att de var i ett stort behov av ett kassaskåp. Att Kai då skulle vara räddare i nöden som erbjöd det här kassaskåpet som de verkligen behövde. Han började då dra en historia om att tänk vad pengarna är utsatta på banken. Det räcker egentligen med att elektroniken slår bakut och så har man inte tillgång till pengarna längre. Just av den anledningen måste ni ha ett kassaskåp. Så bröderna i Karlamark var först skeptiska till den här idén. Men i och med storslagna ord och lite manipulationstekniker så lyckades faktiskt Kai övertala bröderna att köpa ett sånt här kassaskåp. Så affären gick i hamn och 25 000 skiftade nu ägare. För Kai var det här en stor seger, men han visste inte då att detta bara var en början på en mycket större och farligare resa. Tiden gick och Kailina hade nu övergått till en ny värld av försäljning. Nätverksmarknadsföring. Han älskade att bygga upp relationer och förvandla dem till framgångsrika affärsmöjligheter. Hans liv bestod nu av massa möten, affärsluncher och sömlösa nätter. Varje destination var en ny chans, en ny möjlighet att fånga in nya kunder. Han korsade kontinenter och flög över världens mest ikoniska platser, såsom England, Asien, Finland och Tyskland. Men han höll fortfarande kvar vid sina kunder i Sverige och förvaltade sina affärer här hemma med lika stort engagemang. Men så kom den dagen. Dagen som förändrade allt. Kai befann sig den här dagen i Amsterdam på jobb. För han åkte runt lite överallt på olika jobb. Han satt och läste i tidningen. Han gick in på Dagens Nyheter och fick se en rubrik som löd "Mord i Karlamark. Polisen letar nu efter misstänkt." Kai läste hela artikeln så som att hela hans framtid hängde på varje ord. Han hade ju ingenting med det här brutala mordet att göra. Men en obehaglig känsla kröp över honom. För när han fortsatte att läsa detaljerna märkte han att beskrivningen av gärningsmannen var skrämmande likt hans egna drag. Polisen hade skapat en skuggbild av en mördare som var en spegelbild av Kailina själv. Med hjärtat i halsgropen kände nu Kai paniken skölja över honom. Han insåg att han var i fara och han inte längre kunde lita på rättvisan. Polisen var på jakt efter honom. Och det var fast besluten att få honom att bära ansvar för det här fasansfulla brottet. Med ett beslutet sinne och med ryggen mot väggen så tog Kai det enda beslutet som kändes rimligt för honom. Han behövde fly. Kai visste att varje sekund var dyrbar. Han packade en väska och bokade den sista minuten flygning till England. Där skulle han bygga upp en ny identitet och försöka leva anonymt. I England skulle han börja om. Långt bort från de ögonen som letade efter honom. Kailina hade just inlett en intensiv kapplöpning mot tiden. Där varje steg kunde förvandla honom från en fri man till en gripen man. Och där rättvisan var helt utom räckhåll. Hemma i Sverige under den här tiden så rasade mediestormen med ordentlig kraft mot Kai.
Rubrikerna löd: Jakten på mördaren fortsätter. Kailinna pekas ut som den skyldige. Kailinna blev huvudpersonen i ett skoningslöst drama som utspelade sig på löpsedlarna varje dag. Varje tidningssida hade en uppsjö av information om fallet. Polisen påstod att de hade teknisk bevisning på brottsplatsen. Men vad var det för teknisk bevisning egentligen? Kunde denna bevisning vara pålitlig? Eller var det bara en del av en iscensatt föreställning där Kai var huvudpersonen? Kai var i alla fall fast besluten att få fram sanningen om brottet och rentvå sitt namn. På ett avlägset internetcafé så kommunicerade Kai med sina kontakter hemma i Sverige. Människor som möjligtvis kunde hjälpa honom att avslöja de hemligheterna som polisen dolde. Men han var inte så anonym i den digitala världen som man trodde. Polisen hade nämligen honom övervakad och hade fått nys om hans mailkontakt. Varje ord och varje krypterad mening över skärmen blev en gåta för polisen att lösa. Polisen spårade alltså Kais digitala fotavtryck. De följde spåret som till slut ledde till hans gömställe. Medan Kai fokuserade på att överleva och hitta sanningen så närmade sig polisen honom mer och mer. Polisen var nu nära. Alldeles för nära för att kunna slappna av. Polisen stod nu redo för att fånga in honom och föra honom tillbaka till Sverige. Kai kämpade verkligen för att behålla sitt försprång mot polisen. Men till slut så hittade polisen honom den tredje gången han besökte det här internetcaféet. Så där och då blev Kailinna gripen. Han blev försatt på ett häkte i London i 2 veckor. Sedan blev han transporterad hem till Sverige igen. Väl i Sverige så blev han satt på häktet i Kronoberg. Samma dag som Kai kom in till häktet så åkte 2 poliser ner till Stockholm för att hålla förhör med Kai. Men Kai sa då bestämt nej. Jag tänker inte hålla något förhör utan min advokat. Han litade nu inte på någon alls än sig själv. Han hade en känsla av att alla var ute efter honom och att han var fånge i ett fiendeland. Efter några dagar på Kronoberg så blev Kai förflyttad till Luleå, där brottet skulle prövas. Under en häktningsframställan så presenterade åklagaren den bevisningen han hade. Och det pratades om att han hade ett kronvittne. Kronvittnet gav sin version om vad som hade hänt. Och det skilde sig en hel del från vad Kai ansågs vara sant. Allt detta blev en utdragen process som tog väldigt lång tid. Kai satt faktiskt häktad i 1/2 år. Men på grund av det som sades i häktningsframställan och det vittnet sa så leddes det hela fram till ett åtal. Och en rättegångsförhandling blev utsatt i tingsrätt i december månad. Och Kai blev sedan dömd i tingsrätten. Men mycket på grund av kronvittnets utsaga. Efter det blev han även dömd i hovrätten. Och domen landade på livstidsfängelse. Han spärrades in på Kumlafängelset och han hamnade på avdelningen som kallas för E-huset. Men detta var ingen vanlig avdelning utan den här avdelningen kallas för Kändishuset. Ett ställe där många av landets mest ökända brottslingar gör sina brott. Fångar som satt här var fångar som Jackie Arklöv, Helge Fossmo och Lasermannen. Kai visste nu att han skulle behöva vara vaksam här för att inte råka illa ut. Men där satt nu Kai, inlåst. Men han skulle inte ge upp och han var fast besluten att få sin rättvisa. Dagarna på Kumla bestod mycket av samma rutiner varje dag. Men Kai höll sig sysselsatt med styrketräningen i fängelset. Men framförallt höll han sig sysselsatt mentalt. Han skulle få sin upprättelse och inget skulle stoppa honom. Kai kom på att han måste få stöd från media för att få sin upprättelse. Genom att få stöd från media så skulle det hjälpa honom att visa för folket hur orättvist behandlad han har blivit. Så med hjälp av sin syster Carita kontaktade de Dagens Nyheter. De kom i kontakt med en person som heter Stefan Lisinski. Stefan lyssnade noga på vad de hade att säga, men han blev mycket skeptisk till allting. Men det fanns ändå något i Stefan som gjorde att han verkligen ville kolla det här grundligt och ge ett försök. Så Stefan kollade upp fallet och gjorde sin egna bedömning. Han kollade upp allt känt material från fallet och Stefan kontaktade även Kailinna inne i fängelset. De diskuterade den konkreta faktan i fallet och Stefan blev nu övertygad om att kronvittnet har ljugit. Det han har sagt stämmer inte överens med verkligheten. Så Stefan hörde av sig till en kontakt på KTH och med hjälp av den här kontakten så gjorde de en grundlig utredning. De begav sig till Karlamark och gjorde en mätning av telefonmasterna där. De mätte telefonmasternas tekniska kapacitet. Efter den mätningen kunde de där och då bevisa att kronvittnet har ljugit. Så med den här informationen i bagaget
så lämnade Kailina in en resningsansökan på sitt fall. Men till hans stora förvåning så fick den avslag. Kai gjorde kort efter där en till resningsansökan som också fick avslag. Allt detta var naturligtvis väldigt frustrerande för Kai och han hade egentligen bara haft motgångar när det kommer till att bli frigiven. Men i och med allt kämpande så hade Kai lyckats få upp ett stort mediapådrag. Och en dag intervjuas det här vittnet i en podd gjort av Anton Berg. Vittnet blev här ställd mot väggen i podden med jobbiga och tuffa frågor. Så som att varför hans version av vad som hände inte stämmer överens med den tekniska bevisningen gjord av KTH. Så huvudvittnet känner sig då tvingad att berätta sanningen om vad som egentligen har hänt. Men han ber om att mikrofonerna ska stängas av först. Så de stänger av mikrofonerna, men glömmer stänga av en mikrofon. Där de då får med att han berättar vad som egentligen har hänt. Så när Kai fick nys om det här så tog han med det i en resningsansökan. Och fick till slut då resning på sitt fall. Så Kais resningsansökan beviljades av högsta domstolen i december månad 2016. Resan hade varit lång och plågsam och han hade spenderat 13 år bakom galler. Han hade levt i en värld av misstro, farliga medfångar och en oro för att inte bli rentvådd. Men Kailina blev faktiskt helt frikänd från det här brottet i juni 2017. Men om inte Kailina hade kämpat så som han gjorde, då hade han nog kanske aldrig fått sin upprättelse. Så mycket av det här har han ju att tacka sig själv, att han faktiskt aldrig gav upp. Historien om Kailina är viktig att komma ihåg. För det här fallet visar exempel på hur felaktiga utredningar, bristfällande bevisning, kan leda till att oskyldiga människor fälls. Det är en påminnelse om att rättvisan inte alltid är svart och vit, utan att den kan vara komplex och sårbar för mänskliga fel och olika intressekonflikter.